Ja, då var vi ute i vårt kök igen. För idag ska vi prata om mikroberna och mikrolivet i jorden och vad de har för sig när de inte jobbar med att bygga struktur. Och varför är vi då i köket? Ja, ett kök är ju ett bra plats att vara när man pratar om mat. För allt det här med mikroliv har att göra med olika sorters mat. Vem äter vad, när och varför? Och hur får vi så småningom i oss mat som är bra för oss? Så att jag tänkte jag skulle börja med som en liten saga. Det var en gång en sol i ett hörn. Och den där solen, den träffade några gröna små blad. Och de gröna små bladen, ja, de satte igång att göra fotosyntes. Tillsammans med koldioxiden från luften så gjorde de socker, kolhydrater och till och med lite protein. Vad händer med allt det där som de gör i fotosyntesen? Ja, en väldigt stor del av det material som uppstår i den här magiska förändringen som fotosyntesen kan göra. Tänk dig som solljus som du gör, du kan se det men du kan inte ta på det. Och så tar du kolhydrater, eller koldioxid menar jag, de kan du inte heller ta på. Men fotosyntesen i växten gör materia från någonting som du inte kan ta på. Det är ett mirakel tycker jag, av första ordningen. Men det blir materia. Och vad händer då med all den här materian? Jo, först den växer ju, den bygger förstås själva plantan. Och då går det åt ungefär, ja, en viss procentdel av den materia som har tillkommit i fotosyntesen går åt till att bygga plantan ovan jord. Och sen är det lite olika hur stor procent som går åt till att bygga plantan under jord. För som vi vet så händer det en massa saker under ytan också på jorden. Vi har hela vårt rotsystem där. Men det är olika. Ogräs, de skickar ner 20% i jorden ungefär. Och stora träd, de behöver skicka ner 80% ner i jorden. Men lite oavsett hur mycket de skickar ner under jorden så används ungefär hälften av det de skickar ner under jorden till att bygga rotsystemet. Så var i hela friden tar resten av sockret, kolhydraterna och proteinerna vägen? Vad händer med det där nere? Jo, växten skickar ut det här genom sina hårnäsrötter. Det läcker ut socker och kolhydrater och protein i stora mängder kring hårnäsrötterna. Vad skulle du göra här i vårt kök om jag släppte lös dig med socker, kolhydrater och protein och sa: där är ugnen, där är spisen. Vad får vi? Kakor, tårtor, godis. Det är otroligt energirik kalasmat som växterna bara häver ut i jorden kring sina hårnäsrötter. Och vem kommer till det kalaset? Vem slår sig ner vid det bordet? Jo, det är bakterier och svamphyfer. För bakterier och svamphyfer, de flockas kring de här rötterna av all den här goda sockret som kommer överallt ifrån och kolhydraterna. Och så trycker de sig fulla med detta. Och får så otroligt mycket energi av det här, eller ja. De får extra energi. Tänk er liksom glada barn på julafton som springer som tokar överallt för att de har så fruktansvärt mycket energi. Vad gör de med all den energin? Jo, ni vet det här jobbet jag var inne på. Deras arbete, mikrobernas arbete som de jobbar med tillsammans. Men den första gänget ut är bakterierna och svamphyferna. Vad gör de? Jo, de har enzymer. Och med hjälp av de här enzymerna så kan bakterier och svamphyfer bryta loss enskilda, enstaka kationer, enstaka näringsämnen från sand, silt, ler, sten, bumling, berggrund. Och nu hör ni vad jag säger, eller hur? Jag säger att det finns näring som bakterier och svamphyfer kan bryta loss från oorganiskt material. Och det är det som är den stora hemligheten med hur vi kan rädda våra jordar framöver. För det finns ingen jord på denna jord som inte har tillräckligt med näringsämnen. Det gör faktiskt inte det. Vi kommer inte åt dem alla gånger därför att vi har inte hela det kompletta nätverket av mikrober på plats. Men det finns där.
Om du skickar iväg ett jordprov och så får du sedan hem en massa siffror som visar hur det står till med näringsinnehållet i din jord, ja då är det en ganska begränsad sanning. Dels spelar det stor roll hur proverna görs. De flesta testmetoder har svagheter av olika slag och du får bara vetskap av en bråkdel av den totala näringsmängden i jorden. Men framför allt så är det en stillbild du får. Och mikrolivet, ja de jobbar med långfilm. Väldigt lång film. De utvinner näring ur sand, silt och ler varenda bildruta. Varje sekund, minut, alla timmar och dagar, 365 dagar per år, så förser de dina växter med nya fräscha näringsämnen serverade direkt vid hårnätsrotens yta. Det är ett slags just-in-time-system som du inte kan fånga i ett jordprov som hanteras med kemins och fysikens verktyg. Vill du för övrigt veta precis vad du har i din jord så skulle du kanske kunna testa dina växter istället. Finns det i växten så finns det i jorden. Just in time. Du skulle kunna tänka på det så här. Ta din närmaste livsmedelsbutik. Där är det fullt möjligt att göra en inventering av varenda hylla och varje vrå i butiken vid ett specifikt tillfälle. Men rätt som det är kommer en busslast turister och tömmer godis- och glasshyllan. Fast samtidigt så anländer dagens leverans av mejerivaror så i mjölkdisken blir det överfullt. Mikroberna, de levererar just in time istället. Här kan du se några av våra mest centrala näringsämnen som milligram per kilo i genomsnitt på alla jordar jorden runt. Näringen finns där. Men för att fortsätta vår berättelse så har vi haft den här kalaset nu. Här har vi bakterier och svampivar, de smörjer kråset. De går ut och så börjar de jobba och så stoppar de i sig järn och mangan och asbest. Så har du asbestbrist möjligen? Kanske, det vet vi inte. Vi behöver det, växterna behöver det. Inte mycket för det blir inte bra. Men lite någonting kan vi behöva. Och bakterier de kan bryta loss alla de här näringsämnena som finns runt omkring dem i sand, silt och ler. I mikro- och makroaggregaten finns det sand, silt och ler. Bakterier och svampifer bryter loss dem. Och så stoppar de sig fulla. Och då är det de som är den nya maträtten på bordet. Den lockande, smäckfulla, solmatsfulla och näringsämnesfulla bakterierna och svampiferna. Och vem kommer då sätter sig och slår till bords och vill äta av den här goda måltiden? Jo, det är protozoer och nematoder. Protozoerna kastar i sig bakterier och nematoder, de svampätande nematoderna, trycker i sig svamp. Och då får de så mycket näring i sig så att de har mer än de behöver. De har så mycket näring över att när de liksom släpper ifrån sig det på olika sätt så finns det precis vid hårnätsrotens yta. För det är där de håller hus nämligen. Vid hårnätsrytan så finns ju ett gäng bakterier som har lockats till sockermaten. Och där har de då bildat, eftersom ni kommer ihåg kanske att de har ett litet gelé omkring sig så att de inte ska spolas iväg av första bästa regnfall. Eller att du vattnar bort dem någonstans. Det betyder att de fastnar på den här hårnätsroten och sitter fast och är klibbade fast kring hårnätsroten. Och i det här lilla klibbet, ja där finns det också plats för svamppifer och protozoer. Så där håller de hus. Och protozoerna, de, ja vi kan väl säga som det är. Det är möbebajs som matar dina växter. Det behövs inga omskrivningar. Det är så. Det de släpper ifrån sig är så mycket näring i och lösgjord näring i en form som passar för dina växter. Så att för växterna är det bara, tack så mycket, jag behöver det, jag behöver det, jag behöver 12 sådana. Och så en arsenik då för säkerhets skull. In i växten. Och så växer växten och mår bra och sen äter du växten och då får du också den där lilla extra arsenikbiten som du inte kanske ens visste att du behövde. Så där har vi en del av gänget kring matbordet under jorden. Men det finns ju fler. Det finns ju mikroartropoder och en lång rad andra nematoder. Det finns ungefär, ja det är fyra grupper kan man säga av nematoder. De ena är bakterieätande. Och så finns det de som är svamphyfätande som ju behövs för att vi ska få ut näringen från svamphyferna. Och sen är det rotätarna och de är vi inte alltid så himla nöjda med.
Vi har inte alltid samma idé om vilka rötter som ska ätas, som man säger så. Så det är ju tur att det också finns rovnematoder som kan äta upp de där rackarna. Men nematoder i sig är inte någonting dåligt. Du måste ha nematoder i jorden för att få ut all den näring som finns i svampifer till exempel. Men mikroartropoderna och lite större makroartropoder, de behövs vid bordet, för ni vet ju hur det är med ett kalas. Det kan spåra ur. Det kan vara så att det är så mycket mat och vi äter oss tryckfulla och så kommer de och så kommer de och så kommer alla de också och kära någon, nu blir det för fullt, vad ska vi göra? Det blir för många vid bordet. Vi behöver reglera, mikrobernas verksamhet behöver regleras och de reglerar sig själva. För är det för mycket av någonting, ja då kommer nästa gäst och äter dem. Här har vi dem allihop i någon slags ordning. Det finns ett par olika trofiska nivåer. Vandringen längs en närings- som energitrappa, där den första nivån är den grundläggande. Och som alltid här på jorden så kommer all grundläggande energi från solen. Den första trofiska nivån i matjordens näringsnätverk, the soil food web, är de som kan göra fotosyntes. De äter solenergi rakt av, kan man säga. Det vill säga växter, vissa bakterier på land och alger i vatten. Den andra trofiska nivån blir då bakterier och svamphyfer som ju flockas kring hårnäsrötterna och trycker i sig solsocker. En sorts nematod räknas också hit. Den där filuren som inte backar för att hugga in på växtrötterna direkt och på så sätt få del av solsockret. Den rotätande nematoden. Tredje nivån. Ja, där har det protozoerna hus. Det finns tre stora grupper av protozoer. Amöbor, ciliater och flagellater. Amöbor, ni vet, det är de där som flyter omkring lite formlöst och som äter genom att kasta sig över sin mat och liksom bara låta den slinka in och bli en del av kroppen. Ciliater, de har en massa små hår längs ytterranden av sin kropp och med hjälp av de där håren kan de förflytta sig på olika sätt. Hittar du mycket ciliater i din jord om du börjar titta på den i mikroskop så ska du fundera lite grann. För ciliater, de trivs där det är ganska syrefattigt. Det vill säga de har sina kontakter med maffian, ni vet. Flagellater, ja, de har olika spröt, 2, 3, 4 spröt som de vispar sig fram med och som de vispar in bakterier i munnen med och som de allmänt vispar omkring med i största allmänhet. Det är denna andra nivå som mineraliserar jorden tätt intill växtens hårnäsrötter. Amöbebajset, ni minns. Men här finns också mikroartropoder. De kan trycka i sig en och annan protozoa och bakterier slinker säkert också ner av bara farten. Eftersom de är artropoder så har de sitt skelett utanpå, så de är vassa och har ofta klor eller starka tuggmunnar. Så förutom att hålla protozoegänget i schack så att de inte blir för många, så bryter de också ner organiskt material i tillräckligt små bitar för att bakterier ska kunna klibba ihop mikro- och makroaggregat. Tillsammans med protozoer och mikroartropoder här finns också bakterie- och svampätande nematoder. Ordningsvakter som håller antalet mindre organismer nere. Om ingen åt bakterier så skulle jorden snabbt svämma över av dem. De förökar sig snabbt, som sagt. På fjärde nivån hittar vi rovnematoder och allt större artropoder. Ju större artropoder, desto mer kan de ställa till det bland det organiska materialet så att mindre organismer kan komma åt och fortsätta med nedbrytningen. De gör ett viktigt jobb. Så skrik inte högt nästa gång du ser ett på gränsen till obehagligt stort kryp med vassa klor och tänder. De är fenomenala på att bryta ner organiskt material. Ja, sen fortsätter det med allt större djur som lever av jorden om än inte i den. Slutstationen för allt det här ätandet är stora rovdjur som jaguarer och leoparder och det största rovdjuret av dem alla. Människan. Vi som tror att vi är skapelsens herrar, fast vi är fullständigt beroende av till exempel bakterier. Matjordens näringsnätverk, the soil food web, behöver alla de här grupperna som har varit här så länge. Ni kommer ihåg bakterier 4 miljarder år sedan, protozoer, nematoder och mikroartropoder 2,5 till 3, svamphyferna 1,5 miljard år sedan,
växterna 1 miljard år sedan. Det är klart att de har klurat ut hur de ska få till en näringscirkulation från berggrund, bumlingar, sand, silt och ler. Låt oss till exempel titta närmare på kväve. Det viktiga kväve som behövs för att plantor ska kunna växa. Kväve är ett oorganiskt ämne. Det finns i atmosfären i form av massor av kvävgas, men det finns också i marken. I genomsnitt 2000 mg per kilo. Kväve kommer växterna till godo på två sätt, eller tre. Vi har uppfunnit ett sätt själva. Den ena ursprungliga sättet att göra kvävet i luften tillgängligt för växterna är via atmosfäriska fenomen som åska. Det är detta sätt som vi har härmat med hjälp av en väldig massa energi från till exempel fossila bränslen. Det kväve du kan köpa som ett närsalt är resultatet av en sån industriell process. Det andra ursprungliga sättet är att lita till våra vänner bakterierna. De har ju sina enzymer och vissa av dem kan knirka loss kväve ur den luft som slipper ner i en god jordstruktur. Det finns tre stora grupper av kvävefixerande bakterier. Två av dem verkar fritt i jorden och jobbar på som alla andra bakterier med sitt gruvjobb, fast det oorganiska materialet är i gasform i deras fall. Den tredje sorten har bestämt sig för att samarbeta med vissa sorters växter. På sätt och vis är det lite missvisande att kalla den gruppen för kvävefixerande bakterier. De fixerar faktiskt inte kvävet i sin omgivande jord rakt upp och ner från luften som de andra två grupperna gör. De här bakterierna lever i små klumpar, moduler som hänger fast vid och tränger in i de så kallade kvävefixerande växternas rötter. Bakterierna får socker av plantan och fixerar en hel del kväve åt sig själv men levererar sedan aminosyror till växten som har förmåga att ta vara på det inbäddade kväve som finns i aminosyran för att växa till och må bra. Och först när plantan är död och bryts ner så hamnar detta kväve i jorden. Kvävefixerande eller inte, alla bakterier är generellt kväverika i jämförelse med sina predatorer, protozoerna. Och vi ska nu se hur det kan gå till på den tredje trofiska nivån där amöbor, ciliater och flagellater smörjer kråset med mumsiga bakterier. Vi börjar med att ta reda på hur balansen mellan kol och kväve ser ut för lite olika saker. Här ser vi att en bakterie i största allmänhet har en kvot på 5-1. Det betyder att den innehåller en kväve per 5 kol. Ganska tätt mellan kvävet. Bakterier är kväverika. De är rika på alla möjliga sorters näringsämnen. De har ju gruvarbetat på lediga stunder och är smäckfulla med viktiga mineraler. Så de har en hel del att dela med sig av när de blir uppätna av protozoer. Inte bara kväve, som i detta exempel. En amöba, som ju är en protozoa, har kvoten 30-1. Det vill säga den innehåller en kväve per 30 kol. Ganska mycket glesare mellan kvävet här. Det är för övrigt precis samma kvot som vi människor har. Om någon skulle få för sig att gräva ner sig själv i komposten, ja då kan det ju vara tryggt att veta att kolkvävekvoten i dig är 30-1. Denna kvot innebär att en amöba behöver 30 kol per varje kväve. Om den stoppar i sig en bakterie så får den lätt tag i allt kväve den behöver, men kvävet kommer med en alldeles för liten leverans av kol för att fylla amöbans behov. Nu innehåller en bakterie såklart mer än bara 5 kol och en enda kväve. Men vi håller oss till den nivån för att göra saker och ting lite överskådligare. Det är hela tiden balansen eller kvoten mellan kol och kväve som är det intressanta. När amöban äter bakterien så får den alltså allt kväve den ska ha men för lite kol per kväve. Närmare bestämt 25 kol för lite per kväve. Så var ska resten av kolet komma ifrån? Ja, det är klart. Amöban måste äta fler bakterier. Om den äter 5 bakterier till så kommer den upp till sin önskade kolmängd, 30 per varje kväve. Den första plus 5 kväve till blir 6 och 6 gånger 5 kol blir 30. Fast med så mycket bakterier med kvoten 5 kol per en kväve i magen så får amöban ett överskott av kväve. Den behöver bara en kväve per 30 kolatomer, men har nu 6 per 30. Så 5 kväve per 30 kol blir till amöbebajs.
Nu går vi vidare och räknar lite på detta. Vi håller oss till relationen 5:1 respektive 30:1 för bakterier och protozoer och tänker oss att en bakterie bara innehåller en kväve och 5 kolatomer, så att 5 kväve släpps ut för varje omgång med 6 bakterier som protozoan äter. Enligt Dr. Inghams forskning och beräkningar så får detta följande resultat. Varje protozoa äter ungefär 10 000 bakterier per dag. Och det blir ungefär 8 000 befriade kvävemolekyler per dag. En matjord som har ett mikroliv i god balans innehåller cirka 50 000 protozoer per gram jord. De trycker i sig inte mindre än 500 miljoner bakterier per gram jord tillsammans. Detta frigör drygt 400 miljoner kvävemolekyler per gram jord per dag. Och detta motsvarar 7 nanogram kväve per kvadratcentimeter rotyta per dag. Den lilla växten backtrav, Arabidopsis thaliana, är en kväveslukande växt. Den behöver 0,2 nanogram kväve per kvadratcentimeter rotyta per dag. Så ni ser, näringen finns där och den förnyas genom bakteriers, svamphyfers, protozoers, nematoders och mikroartopodernas flitiga arbete varje sekund, minut, timme, dag, månad och år efter år. Just in time. Och nu är det upp till oss att se till att mikroberna har det bra så att de kan jobba. Så att de får äta och så slutligen vi får äta. Så att vi får i oss någonting vettigt här vid köksbordet.